Den svenska proffscyklisten Jonas Alstrand har lurat döden två gånger på en vecka. I tisdag skulle han ha varit på flygplatsen i Belgien där över 30 personer dog i ett terrorattentat. Men istället valde han att ta bilen. Under ett lopp på söndagen träffades han av samma motorcykel som orsakade en annan cyklists död. Efter olyckan låg Alstrand på sjukhus i ett par timmar men klarade sig utan allvarliga skador. Nu säger svensken att han har fått perspektiv på livet efter veckans händelser.